Klart. Ett. Två. Kör. En bit ut banan 7, Quantum Charming galopp för 2, Fast Credit. 7 Quantum Charming till täten galopperar gör nu 6 Big River Candy, 10 Star och Da Vinci. Som andra nummer 5 Livy Florence. Sedan följer 4 Riverlands Mr. Hitman som första häst i andra spår. Har i sin rygg 9 Giftig, där invändigt 3 Deacon, 11 Arabian Mystery. När vi alldeles strax kommer upp till 500 meters passeringen, det halvvarvet har vi travat på en 20,0. Galopp har vi även haft för 8 Normandy Boy. Avslutar klungande gör 12 Harry Star, där är framme täten 7 Quantum Charming. Har i sin rygg 5 Livy Florence. Där i andra 4 Riverlands Mr. Hitman som i sin rygg har 9 Giftig, där invändigt 3 Deacon, tredje ytter nu för 11 Arabian Mystery. Avslutar gör 12 Harry Star, 6 Big River Candy. Ledande 7 Quantum Charming travar kilometern på en 21, diskvalificerad häst nummer 10 Star och Da Vinci, Peter Rådefors. Leder här med ett drygt varv till mål. Har 4 Riverlands Mr. Hitman på utsidan, 5 Livy Florence i rygg på ledaren, paret bakom 3 Deacon, 9 Giftig, bakom Giftig har vi 11 Arabian Mystery. Vi alldeles strax ber oss ut på bort långsidan, det är 7 Quantum Charming som anför med 4 Riverlands Mr. Hitman på utsidan, där bakom 5 Livy Florence, 9 Giftig. Samtidigt som 4 Riverlands Mr. Hitman tar över täten här med ett drygt halvvarv till mål, får 9 Giftig på utsidan fram som tredje nummer 11 Arabian Mystery. Vi har dem här inne i slutsvängen, drygt 400 meter till mål, halva längdens ledning för 4 Riverlands Mr. Hitman. Där utvändigt 9 Giftig med som trea nummer 11 Arabian Mystery. Vi har dem här i utgången av slutsvängen. 4 Riverlands Hitman tar fortsatt emot utvändigen 9 Giftig. En bit ut i banan kommer nu nummer 11 Arabian Mystery. 4 Riverlands Mr. Hitman, 9 Giftig. Längst ut kommer 11 Arabian Mystery. 3 hästar bredd här, sista biten mot mål. Och detta är hårt mål.